Hallå allesammans, välkommen till Elskoter Geek Out, kanalen där vi tar en titt och testar så mycket elsparkcyklar vi bara kan och kommer över. Hoppas ni har haft en fin sommar än så länge, en skotersommar, och det har jag haft. Jag har kört väldigt mycket skoter, och i dagens avsnitt tänkte vi ska ta en titt på den här rackaren då. En Tevron Fighter Mini. Riktigt ball skoter för den som kanske inte önskar det allra värsta, men vill ha något med lite mera fräs i än till exempel en vanlig liten så här Xiaomi eller liknande. Så att då kan man ju titta på de här modellerna. Det här är ju då en någon slags hybrid av Tevron och Dualtron kan man säga. Så man kan titta på det här och så påminner den väldigt mycket om en Dualtron Mini till exempel. Så att det är som en liten sammanslagning av de båda. Jajamän, nog snackat att vi ska ta en närmare titt. Jag ska förklara lite spesar och så ska vi ge oss ut och köra såklart då. Så det är bara ni hänger med. Ja visst, då tar vi en närmare titt på skoten. Vi kan börja på höger handtag. Där har vi ju själva gasen. Och kontroller då så att vi kan gå upp och ner i mood. M som meny så kan du bläddra. Och sen på A-knapp pekfingergas då. Jajamän. Då tar vi en titt på vänster sida här och så har vi lampa som kastar ljus. Vi har knapparna för blinkers. Det är svårt att demonstrera dem nu för det sitter i LED-panelen där nere. Som syns inte så bra. Och så har vi en tuta. Den däremot ska vi testköra. En lite annorlunda tuta som hörs ganska högt men varken låter som... Ja, det är inte den där monstertutan. Men det är ändå inte som den brandlarmen som småskotarna brukar ha. Ja visst, nu som ni ser vi är inzoomade då på fjädringen fram här. Och ni ser den här röda knappen, det står rebound på den. Den kan man ju ställa upp och ner hur mycket man vill att skotern ska liksom, hur mycket hjälp man ska få upp tillbaka. Hårdheten kan man väl kalla det lite enkelt också. Den här skotern kommer med original då, 10 tums CST-däck. Väldigt hög kvalitet. Superbra för gatukörning till exempel. Och sen vad gäller bromsar, för vi måste ju ha något som förstår på skoten bra. Det är ju en hydraulisk skivbroms då. Så här kan vi sätta på. Ja, du kan ju experimentera mycket med belägg till exempel om du vill ha keramiska belägg och så vidare. Väldigt smidigt på det sättet. Jajamän. Dämpningen så har vi varit ställbar och det gäller även på bakdämpningen då, givetvis, så att du får en jämn fördelning över det hela. Däcken var ju 10 tum CST sa vi, och under däcken gömmer sig ju då dubbla 1000 watts motorer. Det här gör att du kan nå en peak upp till 2950 watt på den här lilla rackaren. Och du ska kunna få ut en topphastighet på ungefär 60 km per timme. Vi kan ju faktiskt ta en titt också på fällmekanismen. Brukar kunna vara lite intressant, och då sitter en sprint här. Så ska man på något sätt att kunna. Yes, så. Där då. Då har vi ju kroken här i, som kommer väl till pass. Sådär. Så är ju skotern ihopfällbar. Tar lite mindre plats och går ju att lyfta lite grann också då. Ingenting man kanske släpar med sig hur som helst. Ingenting du riktigt släpar med dig hur som helst. Men det går ändå att få ner storleken lite grann. Man kanske ska in den i bilen eller liknande. Och då funkar det i alla tider. Så ser den ut i hopfälld. Ska vi ta en liten runda här med fighten. Jag tror vi kör upp i spåret här. Vi får ju lite halvt off-road då. Så man kan åka lite ojämnt. Det är sån här terräng tänker jag. Liksom. Det känner man ju lite på stötdämparna också. Och jag tycker det är ändå rätt nice ändå det här. Det är bra utan att ha ställt in. Efter min personliga smak nu då, så
så kommer den ju liksom någon slags standardinställning och den funkar ändå rätt okej. Jag förstår att de, några som man kör de här ett tag, då ställer man ju in lite efter tycke och smak. Nej, så är man ute och har lite grusväg så där till jobbet eller bara vill ut och latcha så är det ju perfekt. Och det inte det känns som några jättekonstigheter. Testa lite bromsförmåga här så småningom också tänkte jag. Ska bara ta oss förbi så vi inte skrämmer folk. Något som också är trevligt när man testar skoter, det är ju lite grann så här man ska... Det kan vara bra liksom att göra något litet skutt ner för någon trottoarkant eller liknande. Men vi ska snitta lite här vi inte folk såklart. Nu ser jag kan ta oss upp här istället. Så, nu kör vi. Vad var det jag skulle säga? Jo, trottoarkanter och... Men först, vad rörigt det blir nu. Vi gör så här, vi kör en sträcka. Jag ska... visa lite bromsen bara, för det syns inte så bra utifrån, men man får ju stopp på skoten väldigt väl. Och när jag bromsar brukar jag börja med bakbromsen. Och sen lägga på lite frambroms allt eftersom. För att på så vis, och sen att man förflyttar tyngdpunkten bakåt också, så att kommer man i hög fart så vill man inte gärna riskera att flyga över styret. Men använd gärna båda bromsar när ni stannar fort och kraftigt, för att då får ni bäst bromsförmåga helt enkelt. Nu ska vi se om vi hittar en bra trottoarkant att hoppa ner ifrån då, utan att vi får för mycket bilar runt omkring som vi riskerar att störa. Jag tror vi kan åka upp för den här gatan lite och ta en kant här någonstans. Här finns inga problem. Och väldigt behändig, lek. Den är ju väldigt lekig av sig, i och med att den är så liten, den väger dryga 30 kilo den här då. Så gör det ju också att den är väldigt lätt att hållas med, liksom skoja till det lite. Och sen noterar jag en sak nu. Ni ser ventilen där, det brukar ju vara svårt annars många gånger att pumpa däck på såna här elskotrar överlag. För att man sätter ventilerna väldigt dumt. Men där satt den ju extremt bra för den stack ut lite, så nu får den ju, fick den ju till och med lite extra liksom lätt. Att lite extra lätt att... Ja, jag gillar ju... Den här var ju faktiskt lite kul ändå. Den påminner om en liten kraftigare 9 plus som jag har. Den är ju lite mer robust den här dock. Och... Ja, men hela designen är ju lite mer i tiden. Den här lite svarta, liksom coola, diskreta... Den sticker ju liksom ut men håller sig ändå lite diskret sådär. Man ser ju att det kanske är lite värre än hyrskotrarna, men det är ju inte som att åka runt på en InMotion RS till exempel. Nej, vi ska se om vi kan dra på lite här nu. Jag kommer inte säga så mycket under tiden, utan det blåser för mycket för det tror jag. We'll be right back.
Jajamän, då är Tevran Fighter Mini också avklarad då. Vart det lite snabbtest idag med de övergripande grejerna och körkänsla och så där, vart det ju mycket fokus på. Och det jag kan runda av med att säga att det är alla de här modellerna, man tror ibland att när man testar så här, om man säger bara bra saker, det är att det skulle vara för att man, ja, det ska gynna någon, men när det är bra saker man testar så är det ju ett bra utgångsläge för att det ska få bra betyg. Testar man den här månaden lite längre över tid och sådär, går igenom varenda liten funktion som finns, ja, då finns det ju säkert saker man upptäcker så småningom. Men huvudsakliga poängen med den här videon är ju liksom att ge er en bild av att det är en väldigt rolig skoter. Du har ju hydrauliska stötdämpare, liksom ställbara, 10-tum CST-däck. Där har vi mer hydrauliska bromsar. Det är ju en väldigt fin skoter, mycket kraft, 2x1000 watts motorer. Så att du kommer upp för backar utan problem. Tunga personer passar ju den här bra för, till exempel. Och stötdämpningen, liksom, det räcker för att leka loss lite, hoppa ner för trottoarkanter och sådär. Sånt som man, alltså det här är ju en väldigt bra instegsmodell till ännu värre skotrar. Så kör man idag någon liten anskoter som kanske gör max 25-30 där omkring och inte har stötdämpning till exempel och liknande, då är ju det här en väldigt bra instegsmodell, skulle jag vilja påstå. Du får lite mer körglädje överlag, acceleration och så här. Men det är inte heller en ohanterbar värstingskoter typ som liksom sådär. Och den är fortfarande något så pass att du kan med sina dryga 30 kilo liksom och sen en fällbar styrstång, så är den ändå hanterbar om du behöver lägga in den i en bil eller liknande och ta med på semestern och så. Så att jag menar, det är ändå en bra skoter liksom. Och vissa modeller, alla uppfyller ju olika önskemål och krav och sådär, så att det här kommer säkert passa någon som sagt som är lite sugen på att levla upp lite, kan man väl säga, innan man ger sig på slutbossen då, och då börjar vi närma oss RS eller något liknande. Ja, hörni, stort tack för att du varit med. Nu ska jag åka och lämna tillbaka den här till Örnis-gänget där, och behöver ni hjälp att välja skoter och så använd mina videos som inspiration. Men ring sen till Noah och company på Örnis Scooters liksom, så hjälper de ju till att guida er igenom vad ni ska välja. Det är ju inte säkert just den här passar exakt dig, va? Jag försöker ju liksom bara förmedla vad jag upplever och tror, och så använd videorna som inspiration liksom, och fundera om det här är rätt skoter för dig då. Men prata gärna med Örnis-gänget med. De är duktiga som tusan på att hjälpa folk att hitta liksom rätt. Nej, så stort tack. Glöm som vanligt inte att prenumerera. Tryck tumme upp och kommentera gärna om ni har testat ett Tevran. Och har ni frågor kring skotrar så ställa mig ner, ska jag göra mitt bästa att besvara dem. Men ring gärna till Örnis Scooter som har lånat ut den här nu då, så att de kan hjälpa till också om ni har lite frågor som inte jag kan svara på, eller frågor kring vilken skoter ni ska välja. Hörni, vi rundar av det nu. Tack så mycket. Ha det så gott. Hej.